tror vi träffades, vad är det? 2009. Och jag vet inte om du hade berättat då, men hur länge har du bott på Roslet nu? Ja, det var lite på hur man räknar. 1980 kom jag. Sen var jag borta några år i början. Okay. Jag jobbade i Göteborg. Så kom jag tillbaka 86 igen. Men du själv har inte växt upp i Roslet i Jönköping om jag minns rätt? Nej, jag är uppvuxen på västkusten. Ljungskile var det? Ja, okej. Men hur kom det att en kille från Ljungskile här flyttade till Roslet, speciellt under 80-talet? Ja, jag kom in på lärarutbildningen och då bodde faktiskt mina morföräldrar. De hade just flyttat till Roslet något år innan. Okay. Och då var det liksom smidigt, och kunde jag också bo hos dem, och de bodde på Roslet. Och sen så började jag trivas så bra så sen skaffade jag egen lägenhet, eller delade med ett par andra killar, och så blev jag kvar. Wow. Jag visste faktiskt inte det. Jag har alltid undrat faktiskt, men vet inte varför jag inte frågat dig. För att jag vet att du brinner för Roslet och du har engagerat dig i jättemycket olika saker genom underground och sen inte bara underground, in andra saker och andra saker som underground sköter. Så det är ledarskolan. Och sen var det... Jag har ju egentligen 5 huvudsakliga plattformar. Okej. Så det första är att få stöd i att lyckas med skola och utbildning ända upp till universitetsnivå. Okej, ja. Det andra är att kunna ta körkort även om man inte har någon som man kan övningsköra med. Precis. Det tredje är att ta sig in och bygga upp sitt CV och kunna börja skapa en inkomst. Och så på det sättet bygga upp en framtid. Okay. Sen det fjärde, det är dels det psykiska och fysiska måendet som vi jobbar med på väldigt många olika sätt. Och den andra sidan av samma plattform där är den personliga utvecklingen som sker genom 5 olika ledarprogram som vi har idag. 5 program, okej. Ja. Men där ser vi liksom mående och personlig utveckling då är liksom en plattform. Ja. Och sen har vi det 5:e som vi har infört i år egentligen, fast vi har haft det i viss skala. Det är skydd, säkerhet och trygghet. Där vi, allt ifrån att man kanske far illa i skolan och blir mobbad till att framförallt kvinnor och tjejer som lever i våldsutsatta eller situationer med förtryck kan vi då liksom hjälpa då. Och vi kan hjälpa dem direkt. Kvinnojourerna är ju stängda på kvällar och helger. Och då måste man ringa till socialjouren, och vilket är jättekomplicerat. Och därför de som mest behöver den hjälpen har svårt att få den. Ja, precis. Och alla våra plattformar då, som vi kallar plattformar för framtiden, de handlar om att täta hål i välfärden. Peter, då måste jag ställa om frågan lite här nu. Hur är det så att en kille från Ljungskile ska flytta till Roslet och bo där så länge och sen engagera sig på ett sånt sätt? Det är lite ovanligt, kan jag säga, att någon ska göra det. Men att man har flyttat dit och sen gjorde det. Varför gör det? Håller på med allt det här? Alltså, från början kom jag ju då, det var ju nästan en tillfällighet. Ja. Men jag trivdes väldigt bra med den här mixen av väldigt många olika kulturer och människor. Och jag är ju uppvuxen i en lite speciell familj som har haft en hel del internationella kontakter. Och min mamma var amerikan. Min pappa var engagerad i olika hjälparbeten och så i Asien. Jag hade en adopterad syster från Korea och 2 fostersystrar från Indien. Så jag var väl ganska så växte upp med en mix liksom, som var ovanligt i den lilla byn där jag växte upp, där för övrigt utanför vår familj så var det liksom att om man från Finland så var det väldigt exotiskt. Alltså det var på den nivån. Nej, men så jag trivdes väldigt bra, men jag såg ju också att det fanns väldigt mycket orättvisor och att Sverige har på något sätt alltid många människor i Sverige har liksom hela tiden levt med någon slags bild av att vi är bäst på jämlikhet och jämställdhet och rättvisa och liksom alltihopa. Och så är det ju inte riktigt. Inte för de som lever
på något sätt på samhällets skuggsida. Okay. Och det tror jag har motiverat mig att jag vet att jag är så extremt privilegierad. Jag brukar säga det att jag är nog den mest privilegierade av alla människor som bor på Råslätt. Därför att jag är vit, blåögd, jag har ett sån efternamn, jag är äldre, jag är högskoleutbildad, jag har ett kontaktnät. Alltså jag känner människor inom alla typer av yrkesgrupper. Okay, Jurister, liksom, alla möjliga. Jag känner i stort sett alla journalister i vår region och en del på nationell nivå. Alltså jag har ett otroligt kontaktnät. Alla de här sakerna tillsammans gör ju mig extremt privilegierad. Så jag blir inte utsatt för det. Så många av mina grannar blir utsatta. Även om, ärligt talat, jag och min fru har också blivit utsatta bara för att vi bor på Råslätt. Okay. I vård, i mötet med myndigheter och så vidare. Där man tänker, men ni måste ju vara missbrukare eller någonting eftersom ni bor på Råslätt. Den attityden har ju vi mött. Mina barn blir inte stoppade av polisen däremot. Ja. Man stoppar alla andra bilar som kör in på Råslätt, men de stoppar inte de blåögda. Då har ju mina barn kommit hem och så har vi diskuterat det och då har jag sagt att vi är privilegierade. Men det får motivera oss att också slåss för rättvisa för alla. Bara så att jag tolkar det rätt. När du säger att du är privilegierad, du menar inte att du har massa pengar eller någon bara ger dig sådana saker eller du växt upp med massa pengar. Det är mer att du har möjligheter på grund av saker som du har bara fått eller ärvt eller något. Inte pengar men typ min genetisk bakgrund och sånt. Min hudfärg och så vidare gör mig till privilegierad. Precis. I väldigt många lägen. Så enkla saker som många som har kommit till Sverige kanske inte har. Precis. Jag har ju språket, jag har alla de här sakerna som gör att jag kan lättare slåss. Jag har inte officiellt läst juridik, men jag kan ganska mycket juridik och jag känner många jurister. Så det gör ju också att jag kan sätta mig in i vilka rättigheter som gäller. Ja. Så det är nästan, du säger, det är nästan som att du har, vad säger man, advantage på engelska ska jag säga. Ja, Fördelar. Så att du kan komma lite längre fram än som har flyttat in och inte känner folk, har en annan hudfärg, kan inte svenska och sånt. Ja, framförallt att jag slipper att ofta bli diskriminerad eller negativt särbehandlad. Det är väl framförallt det. Bara så att jag tolkar det rätt. Det är väl det. Och för jag tror att jag förstår vad du menar. Och det känns som att du använder det här, ser man privilegium som du har. Ja, privilegium. Fick ett ord. Privilegium som du har för andras skull. Ja, lite grann så. För att jag tycker att, alltså jag har nog alltid känt att rättvisa är väldigt viktigt. Och på något sätt så tycker jag att, alltså i Sverige då, där så många på något sätt säger men vi är bäst i världen på det här. Då tycker jag att då får vi jobba med de frågorna också. Va? Tyvärr är det så att folk som är privilegierade i Sverige, de bor i regel inte i den här typen av områden. Och man vill inte ens tro, man vill inte ens höra allt i den här bilden. Och förstår ju inte då att andra människor kan ha liksom en helt annan upplevelse. Alltså när jag snackar med våra grabbar i området då, så berättar de ju att var de går, folk spottar efter dem, folk skriker saker efter dem, de blir stoppade av polisen väldigt regelbundet, helt utan orsak, bara för att de är på stan. Alltså det händer hela tiden olika saker som de släpps inte in på vissa ställen. Alltså det är väldigt mycket sånt som händer som de lever med precis varje dag. Men jag upplever ju ibland när jag pratar om det här utanför vårt område att folk inte riktigt vill veta det. Ja, det är svårt att förstå en annans Ja, men det sida. stör också bilden av, men okej, det händer i USA, det händer i kanske England och Frankrike, va? Men Sverige, vi är ju bäst sådär, va? Så när, eller jag vet inte om du kan riktigt pinpointa det, men när kom du på det, inte kom du på det, men insåg du att du hade den här privilegium, att du skulle använda det för andras skull typ? Nej, men jag har nog alltid haft det till
viss nivå. Ja. Men jag har nog insett det mer och mer, och när jag flyttade till Råslätt så blev det ännu tydligare. Ja. Och för varje år som har gått, när jag har mött mer människor som har berättat mer om sina berättelser, Ja. så inser jag ju det mer och mer. Och att, alltså det är ju till och med så att jag skulle nästan kunna bygga någon slags trappa liksom, om vilka typer av etniciteter som alltid är mest utsatta, som mest diskrimineras, som mest alltså kämpar med att de inte behandlas på ett rättfärdigt och rättvist sätt. Det finns liksom en slags hierarki i det också. Ja, det är sant. Det kan man snacka mycket om. Men du är inte bara engagerad typ, på ett statligt nivå eller med myndigheter och sånt. Men vi har känt varandra ganska länge, och jag har ett minne att du kom in på Underground för några år sedan nu. Men den här Matte från Uruguay. Ja, precis. Ja, Matte. Ja. Och du har också lagat mellanöstsk mat och indisk mat och sånt. Ja. Det känns som att du har haft mycket kontakt med andra kulturer. Ja. Jag har haft fördelen att dels bo i ett område där det finns kanske 60-70 olika etniska grupper. Ja. Men sen har jag ju rest väldigt mycket också. Hur många länder? Det är lite spännande. Ja, jag tror ungefär 70 länder att jag har varit i. 70 länder? Ja. Hur många kontinenter? Alla kontinenter utom Antarktis. Ja. Wow. Kanske inte den djupaste frågan, men har du någon favorit? Eller några kanske? Ja, några har jag väl. Sen är det lite olika i olika tider. Men Malaysia är ju en sån favorit som jag har varit mycket. Jag har jobbat mycket. Och vi har också varit med våra ledarskolor. Vi ska dit igen i sommar nu med en stor grupp. Särskilt östra Malaysia, Borneo, är väldigt fascinerande. Dels har vi ju hela det här med regnskogen och de här byarna ute i regnskogen. Jag har till och med varit och bott med familjen ute i en sån by ute i regnskogen. Wow. Men också sen i Malaysia så finns det en mix av liksom Asien, väst, Mellanöstern. Liksom alla kulturer har mötts där, alla sorters mat och så. Sen i Marocko också sånt. Lite liknande på det sättet att det just har varit den här mötesplatsen mellan det afrikanska, Mellanöstern och delvis Europa. Ja. Inflytandet också då. Ja, det blir väldigt fascinerande, sådana här smältdeglar, en stor mix. Du använder ordet fascinerande. Och det är intressant för mig för att jag har redan berättat för dig med det här med kulturell intelligens som vi håller på med och funderar på. Den första där är kunskap, eller inte kunskap, vad säger jag? Det är den andra. Den första är motivering, CQ Drive. Och när du säger fascinerad, det påminner mig av det här med CQ Drive. Den här intresse, motivation med andra. För du har berättat lite med din familj och sånt, men det är många som reser och upptäcker vackra platser, men det är inte alla som engagerar sig med kulturen på det sättet att de tar emot saker och börjar använda dem och ta emot folket. Vad har påverkat dig mer än bara din familj? Alltså jag har aldrig tyckt att det varit så kul att göra de typiska turistsakerna. Utan just att komma bakom det och se verkligheten. Ja. Alltså jag har jobbat jättemycket till exempel i Egypten med olika projekt. Ja. Jag har aldrig varit vid Röda havet. Jag har aldrig sett jag har sett pyramiderna, topparna på pyramiderna från tåget en gång. När jag åkte i Egypten. Men annars har jag liksom varit långt ute i där ingen annan har varit liksom, på platser och som väldigt få kommer till. Men jag har mött liksom människor ute i en helt annan verklighet och det har varit jättegivande. Väldigt roligt. Men det kräver ju att man också är öppen och inte drivs av rädsla. Och det kan ju både vara rädsla för det som är annorlunda och rent kulturellt, men det kan ju också vara rädsla för de rent yttre sakerna. Alltså som, men det är säkert smutsigt och kan jag äta maten och alltså, det kan jag ju känna ibland när jag har haft med mig kanske folk att en del svenskar kan bli lite hispiga liksom, att allting är jättefarligt. Och då det är klart att då missar man väldigt mycket. Om man drivs av rädsla. Ja.
jag själv är lite picky när det gäller mat och sånt. Men så det är vissa saker jag kommer inte äta hur som helst, vad som helst vi är. Men jag tycker det är intressant att man testar lite saker. Och också som person, jag också tycker det är intressant att om man ska resa någonstans och vara med på de sakerna som invånare kan, inte bara de turistiska grejer. Du som person tänker samma sak. Ja, men absolut. Och det är ju som du säger, det är mycket mer kanske än att bara vad man äter. Även om jag ofta försöker i alla fall smaka på det i stort sett allting. Ja. Men det är en sån här sak som till exempel då i Malaysia så är mat väldigt viktigt. Liksom man möts över mat som typ svenskar kanske gör över fika då. Ja. Och det kan vara så att jag har varit och jobbat, till exempel vi har haft lägerverksamhet och man börjar dagen med ris och någon gryta och sen har man lunch, ris och någon gryta och sen har man gryta och något ris till kvällsmat. Sen efter det så kan liksom några av de ansvariga säga ja men vi tänkte gå några stycken i personalen ner på byn här och äta en fjärde gång. Ja. Så, ris och någon gryta då. Och alltså det händer nästan aldrig att någon från Europa eller Nordamerika följer med då. Okay. Men jag har alltid gjort, jag har inte ens reflekterat. Så efter en tid då så sa de så här, Peter du är ett ägg. Det betyder att vit på utsidan och gul på insidan. Okay. Det var en väldigt så här, fin komplimang då. Ja, precis. Och lite likadant så har det väl varit på andra ställen. Alltså jag har inte haft ett behov att upprätthålla mina typ svenska sätt att göra allting på. Utan jag tyckte att det roliga att se hur gör människor här. Och då dels så blir det ju så att man får helt unika upplevelser. Ja. Man kanske till och med hamnar någonstans ute igenom där man aldrig hade hamnat annars. Ja. Men sen blir man ju också mycket mer accepterad som kanske nästan en av dem. Ja. I den, om man har den inställningen. Ja. Två saker som jag hörde nu att man ibland inte what's the word? Att man måste inte hålla fast till sina inte etniska kulturer, sätt att göra saker. Precis. Och våga engagera sig med det som invånare gör också. Det tror jag de är väldigt viktiga saker faktiskt, som hjälper mycket. Det har hjälpt mig, men det är inte lätt. Det är inte så enkelt att göra. Det är enkelt att säga, men ibland kan det vara svårt att göra. Vad har hjälpt dig? För om du har växt upp i Sverige, eller hur gammal var du när du reste för första gången? Inte till din mammas familj, men... Alltså inom Europa så jag reste själv med en kompis och var en sommar i England när jag var 15 tror jag. Okay. Men även innan dess hade jag ändå mött väldigt mycket olika människor från olika bakgrunder. Min pappa jobbade som folkhögskollärare med människor som kom från alla möjliga olika länder. Så jag har egentligen alltid mött det. Så jag har nästan svårt, till och med när du säger det här, men är det svårt? Alltså den tanken har liksom aldrig riktigt funnits, va? Utan mer att det ska vara kul att lära mig hur de här människorna gör. Men jag kan förstå att om man aldrig har liksom inte fått växa upp så, man har växt upp liksom att det finns ett ganska fyrkantigt kanske sätt att göra det, då blir det ju svårare. Men jag tror att man måste hela tiden fundera på sin rädsla. Okay. För jag tror att det är så egentligen med allt i livet, men ännu mer kanske möter med andra kulturer, att jag måste analysera. Styrs jag till väldigt stor del av rädsla? Just det. Rädsla att bli sjuk, rädsla att liksom göra fel, rädsla att för allt möjligt kan man ju vara rädd för då. Säkerhet och sånt. Jag tror aldrig det är en bra motivation. Utan nyfikenhet är ju mycket mer en bra motivation för att också växa, utvecklas och förändras. Ja, det är sant. Rädsla är någonting man behöver bearbeta ganska mycket. Och för vi pratar om CQ, det är CQ strategy kanske, där man reflekterar över egen kultur och det som påverkar man själv. Jag har en nära kompis som sa, det var under mitt första år, hon sa, men jag växte upp utan att träffa folk från andra kulturer. Så för mig är det väldigt svårt, men jag vill det.
Ja, jag känner att det är också en stor del att man känner att man vill det om man inte vet någonting. Och det kanske inte finns någon... Ja, det finns saker på universitet och så. Min uppfattning av svenskar är att folk vill... hur säger man? Plugga mycket innan de ser de kan saker. Ja. Men hur känner du? Är det någonting man ska gå på någon kurs först? Eller är man bara... Hur ska man... Om man känner... Jag vill faktiskt lära känna andra. Men jag vet inte vart jag ska börja. Har ni några tips att du kan... Alltså jag tror att man ska försöka hitta ett sammanhang där man bara kan få möta människor. Okej. Och jag får ju ofta den frågan när vi har ju ibland folk som ska göra praktik till exempel från olika utbildningar och sammanhang och så här. Och då kan många vara väldigt, väldigt osäkra. Och då kan jag fråga det här. Vi har utbyte, vi försöker ju medvetet ha utbyte med också föreningar som är i de områden som behöver integreras. Alltså medelklass och övre medelklass och överklassområden. De är ju segregerade. Det är ju inte Råslätt. Råslätt är ju mixat. Men när vi möter de här människorna som vi till exempel gjorde med en förening från Bankeryd, då de har ju bara träffat en sorts människor. Ja. Och vi var på ett läger och efter några dagar så hamnade jag med bara några av de här ungdomarna från Bankeryd, och då var det några som sa, alltså vi undrar så mycket om det här, och de äter ju, och varför man äter sån mat, och man äter inte fläsk, och muslimska tjejer som hade slöja, men vi vågar inte fråga för att vi vill ju inte liksom så här stöta oss, och det tror jag kan vara ett väldigt onödigt hinder. Det är också en rädsla, va? Ja, precis. Ja, rädsla. Och då så sa jag så här, men alltså jag märker ju på er, ni frågar ju utifrån att ni på ett positivt sätt vill lära er. Ja. Jag tror inte någon människa, och särskilt inte unga människor, kommer inte att ta det negativt. De blir bara glada att ni vill veta och att ni vill förstå. Ja, det mesta. Så jag sa, jag skulle kunna svara på de här frågorna, men jag tycker det är bättre. Gå och ställ dem till ungdomarna inte från Råslätt, för vi jobbar ju med ungdomar från hela södra Sverige. Ja. 60% av våra tjejer kommer från andra platser. Men även de är ju på något sätt med utländsk bakgrund. Ja, det är en bra... För om ni har de här träffen och sånt, då kommer folk med den tanken att jag ska träffa någon annan. Det är en ganska bra plats att ställa de frågorna. Ja. Kanske inte den enklaste att bara gå fram till någon på gatan och säga hej, varför har du den på dig? Men det finns många platser man kan träffa. Det finns så många platser där det finns. Alltså det finns språkcaféer, väldigt många olika platser. Vår verksamhet är ju som vi tar ju gärna emot volontärer. Ja. Alltså det finns många sådana platser. Jag tror att det finns många skolor och andra som, om det finns alltså vuxna som vill engagera sig. Så mycket går ju om man bara visar att man vill. Och det finns mycket föreningar och så som också ger den här möjligheten. Men att man då inte drivs av rädsla utan faktiskt tänker att men om jag kommer till dig och ställer frågor om varför gör du så här och hur tänker du kring det här, så skulle du vara en konstig människa om du är arg på mig, va? De flesta tycker ju att jag blir sedd och hörd och någon vill. Man känner ju väldigt snart av om intentionen är liksom positiv eller negativ. Ja, jag tror det är en stor del där. Att det är inte så att personen försöker säga att du gör fel eller du tänker fel. Precis. Varför gör du det här i vårt land? Men jag har ingen aning varför. Jag vill lära mig mer. Det är många som skulle uppskatta det. Ja. Och sen kan ju det i sin tur leda till att man blir hembjuden till någon eller så vidare. Va? Och då är det också så, många är rädda. Jag vet inte, tänk om jag gör bort mig om jag går hem då. Jag säger nästan alltid ja. Och ibland så till och med bjuder jag mig själv. För jag vet att många, till exempel av våra ungdomars familjer, har aldrig haft någon alltså som är typ etnisk svensk, om jag nu är det, hemma. Och att de blir väldigt, väldigt glada om man visar det intresset. Ja. Men att de kanske inte vågar riktigt bjuda mig då. För jag är ju lite officiell person för dem då som ledare för deras barn och så. Ja. Men särskilt under till exempel i samband med olika högtider eller så besöker jag ju hemmen och sen
även olika etniska och religiösa festivaler och sammanhang och så. Jag var till exempel på den största idbönen här i Jönköping när Ramadan avslutades. Just det, ja. Alltså det är ju så, alltså, folk gråter ju nästan av tacksamhet därför att man visar liksom, alltså det är ett sätt, folk ser det som en positiv sätt att visa respekt, eller när man kommer hem till en familj eller alltså det är synd igen att rädslan håller oss i liksom olika hörn. Ja. För att det kanske är det att alltså, många av de som har kommit till Sverige kanske är rädda att ta initiativet till svenskar. Det är sant. Sen vet jag vissa som har tagit initiativ, till exempel till en arbetskamrat och bjudit hem dem. Ja. Och alltid fått nej. Alltså jag vet sådana som har bott här kanske 30 år. Ja. Och gjort ett antal försök att på något sätt bjuda hem. Och aldrig någon har sagt ja. Och då är det klart att då fortsätter man, då är man ju rädd att alla ska tänka så. Ja. Och så ger man upp. Och sen är andra då rädda för att ta. Och så Det blir en stor kasse typ. Så igen är det ju rädslan som är väldigt onödig och väldigt dum. Ja, det är rädslan som typ gör en stor divide eller chasm mellan oss. Ja. Och det är lättare att inte förstå varandra om man blir... Precis. Ja. Och det är ju sen grogrund för en ännu större rädsla som till slut till och med kan leda till rasism. Ja. Alltså rasism är också rädsla. Men det är ju liksom när... Alltså, Ja, det är extremt. Konsekvenserna av att vi så att säga inte bygger broar är ju att vi hamnar åt sidan och till slut så är det en grogrund för rasism. Ja, och då är det lättare också för folk som redan har sådana rasistiska tankar att säga, men jag har sagt det och dem. Och det här med tillhörighet, att man vill vara med dem som är lik dig. För de här, jag vet inte hur vi ska göra det. Men för att jag tror att för mig har det funkat så bra att ha etniska svenskar. Folk som pratar språket, har växt upp här, förstår kulturen. Som kompisar som kunde hjälpa mig. Inte att de sitter och vi har någon lektion, men bara för att jag umgås med dem så förstår jag Sverige mer. Och har mer uppskattar kulturen mer på grund av detta. Jag tror inte jag skulle uppskatta kulturen om jag inte hade kontakt med människor från kulturen. Och jag har lärt mig mycket för att jag har varit här. Men samtidigt tror jag att de har lärt sig saker från mig. Vad skulle du säga att du har lärt dig från andra kulturer? Alltså det är ju hur mycket som helst. Men en sak som är väldigt stor är ju att de flesta icke-västerländska kulturer är ju väldigt mycket mer relationsorienterade. Alltså det är viktigare med relation än ibland att passa tider. Ja. Att bry sig om människor. Det som jag säger, när jag går igenom Råslet så kan det ta ibland en halvtimme. Därför att jag träffar så många människor och så är det kanske någon där jag vet att men där är någon som det nyligen har varit ett dödsfall och där är det något som är något annat. Och så alla de här sakerna gör ju att man stannar upp och visar omsorg för varandra. Ja. Och jag får ju det från mina vänner och grannar och så tillbaka. Och det tror jag liksom att det är också så att vi ibland är så fokuserade. Vi ska genomföra programmet och passa alla tider och liksom så. Det är ju bra ibland. Men ibland kan det ske på bekostnad av relationer. Och sen är det ju så att bygga relationerna är ju det som gör att man sen når fram. Så när vi har det här att vi är med i olika sammanhang, att vi gör hembesök och så. Om det sen blir ett problem, då löser man ju de problemen så lätt. Därför att man har byggt de här relationerna. Och så är det ju egentligen med alla människor. Men jag tror att det är starkare i de flesta kulturer som inte är typiskt västerländska. Okay. Ja. Att relationerna är viktiga. Och där tror jag vi kan ha mycket att lära. Och jag tror att ibland göra det som behöver göras och inte jag måste inte genomföra kanske min plan alltid. För det tror jag leder till, alltså vi har väldigt mycket stress, vi har utbrändhet, vi har folk som inte mår bra. Och det tror jag är att det handlar inte alltid om att ha för mycket att göra, utan det handlar om att fastna i sin egen fyrkant och sin egen rädsla. Okej, ja. Det är sant. Relationer. Ja.
Man kan lära sig mycket av andra kulturer. Så, ja. Något mer som du skulle säga att du har lärt dig av? Det är också att jag tänker att man i många kulturer är väldigt tydliga med att visa respekt och omtanke på ett väldigt positivt sätt. Jag blir ju väldigt ofta föremål för det här då. Jag är vithårig och jag är äldre och jag är på något sätt någon slags ledare i samhället som många upplever, och kanske också en bro till emellan olika delar av samhället. Därför är det ju så, jag går ju ganska ofta på minnesstunder när människor från lite olika religioner har dött. Ja. Och då kör man ju ofta undan både nära släktingar och religiösa ledare. För att jag ska sitta allra längst upp då. Eller på bröllop och förlovningar så är det också samma sak. För att väldigt ofta till exempel när morbror och farbror får flytta undan och så ska jag sitta med föräldrarna. För att det är ju ett sätt att visa väldigt stor respekt och tacksamhet. Och i början var det ju lite svårt och man skämdes nästan som svensk. Så, va? Kulturkrock där kanske. Men sen har jag lärt mig att det där är någonting som, men det är ett sätt att visa tacksamhet. Eller när vi gick på, jag och Robin gick på idbönen då. Men då satte de oss allra längst fram på stolar vid sidan om då, för vi var ju inte med i själva liksom bönen eller så då. Men ändå för att alla de hundratals människorna skulle se så är ju det är ju ett sätt att visa respekt, och det tänker jag att det tycker jag är ganska fint. Men i Sverige försöker vi liksom hela tiden låtsas att alla är på exakt samma nivå, fast det är vi ju inte. Alltså, i verkligheten så finns det jättemycket hierarki i vår kultur, men vi låtsas att det inte är det. Och det tänker jag att för de här sakerna handlar inte om hierarki. I alla fall inte liksom i det sättet som jag möter det, utan det handlar ju mer om en tacksamhet. Eller när jag jobbar väldigt hårt som på sommaren, då kan det bli väldigt långa arbetsdagar. Och ibland varken hinner jag äta eller kommer ens ihåg att äta. Och då är det oftast någon av våra ungdomar. Då fixar de till liksom mat åt mig och kommer och lägger upp det jättefint, och så kommer de med det här. Ja. Och det kan ju en del av mina svenska vänner tycka, men det där är att utnyttja liksom ungdomarna. Men det är ju ett sätt, när man själv har tjänat dem väldigt mycket, så vill ju de också visa tillbaka. Eller mammorna eller papporna till och med ibland kommer också med mat eller så. Ja. Alltså det är ju ett sätt att och då, jag tror det här liksom att i mötet med kultur ibland flyta med. Ja. Och inte, liksom så här, ha alla, utan försöka tänka att, vad heter det? Alltså snälltänka att den andra har en väldigt positiv intention i de här olika sakerna, och att jag då får försöka liksom hantera mina reaktioner så att jag tar emot det positiva. Det tycker jag att jag har lärt mig mycket på att hantera saker på det sättet liksom, och lite grann flyta med, titta på andra, fråga och sen acceptera att det som kanske är annorlunda men ändå är väldigt fint och väldigt positivt. Ja. Det är en bra sak faktiskt. Visa tacksamhet till andra. Speciellt om du säger du har gjort vissa saker för dem, så de nu gör någonting som de kan. Ja. För att, här är kanske inte rätt ord, men tacka och lägga märke till att de vill tacka dig. Vad är det med svensk kultur? Jag har hört om jantelagen och sånt, men varför är det att folk vill inte att någon ska inte hedra, men ni förstår vad jag menar. Det är nästan som att folk tycker det är svårt också att ta emot tack från någon annan. Vad är det? Nej, men jag tror att det är någon slags feltänk kring det här med
rättvisa och jämlikhet. Vi lever i någon slags bild av att alla är på exakt samma nivå och vi är bäst i världen och vi är mest jämlika. Och så är det ju inte. Alltså det är fortfarande så bland etniska svenskar att kvinnorna gör det mesta när det gäller barn och hushåll. Alltså vi vet ju att det är så. Ja. Vi vet att det inte är jämlikt. Vi vet att vi behandlas olika i domstolar och i hela myndighetssverige. Alltså det finns ju forskning på alla de här sakerna. Ja. Men ändå så har vi någonstans den här självbilden och då, jag vet inte, på något sätt så tror jag att vi påverkas och vill leva upp till det här att aldrig inte behandla människor olika. Och det kan ju finnas det kan finnas en bra aspekt av det. Att vi verkligen ska försöka behandla alla människor med fullt människovärde och så vidare. Ja, det samma värde. Ja, precis. Men däremot så tänker jag att man måste acceptera att man ibland får visa lite mer kanske tacksamhet eller lite mer respekt för det sättet. Jag tror också att i många kulturer så visar man ju mycket mer respekt för äldre människor. Ja, det är sant. Det tänker jag egentligen är väldigt fint. Det är människor som har lång livserfarenhet och så. I Sverige så är det så att ibland efter man pensioneras så räknas man inte. Ja. Fast man har väldigt, väldigt mycket med sig som kunde tas vara på ett mycket, mycket bättre sätt. Ja. Och som jag vet att till exempel många ungdomar älskar att prata med äldre människor. Ja. Därför att det finns just den här perspektiv och livserfarenhet och allting annat då. Så att det finns någonting som är så väldigt bra med det här att också visa äldre människor respekt. Sen har jag ju lärt mig, jag har ju så länge jobbat med så många kulturer. Så jag brukar säga det att jag brukar skoja och säga det att jag är ju en fjärdedel amerikan och en fjärdedel svensk och sen växte jag ju upp väldigt nära norska gränsen och jag har varit väldigt mycket i Norge. Så att kulturellt sett i den delen av Bohuslän jag kommer från så är det ju ganska norsk kultur. Och sen är jag väl en fjärdedel Mellanöstern då. Asien då, för att jag har ändå jobbat mycket där och jag umgås ju till väldigt stor del med människor från Mellanöstern idag. Men jag kan inte riktigt definiera. Det är en sån mix liksom efter så många år av väldigt många olika kulturer. Och det tycker jag är väldigt positivt. För att dess fler kulturer man tar till sig på allvar, desto mer kan man välja att ta det som är bra i varje kultur och lägga undan lite det som man faktiskt ser. Till exempel att vi kan vara i Sverige då överfokuserade på tider och på alltså ganska fyrkantiga strukturer och så vidare. Det kan man ju då välja bort och så behåller man det som är bra med att ibland är det väldigt bra på att tider och ibland behövs det struktur och så. Och så kan man liksom plocka det bästa ifrån varje kultur man möter. Och jag tror att dess fler kulturer man möter dess mer så lär man sig att se det på det sättet. Och då växer man ju och utvecklas ständigt som människa också. Ja, det är sant. Jag tänkte på, för när du pratade om respekt och sånt, för jag tänkte på högkontextkulturer, de typ som Mellanöstern och min kultur och sånt, där folk som är lite äldre kan sätta sig ganska högt upp. Och Sverige som är väldigt låg kontext, att när man kommer från en sån kultur, det kan bli lite, man kan variera väldigt starkt i början, men också den dåliga sidan av den här kontext, att man kanske kan lägga lite mindre eller lägga mindre värdering på folk som är yngre eller har mindre pengar eller inte har någon titel eller något sånt. Och så där kan man lära sig någonting från Sverige och inte lägga en persons värde på deras titel eller ålder. Men samtidigt är det bra att visa respekt för människor. Och jag tycker också det är bra att visa respekt för äldre människor. Man kan lära sig så mycket. Så där kan man säga att man kan lära sig, för man kan ha en dålig sak i en god sak också. Och där försöker jag tänka liksom också utifrån alltså på något sätt mina värderingar. Hur vill jag hantera det här? Så att lika väl som jag sa att till exempel några av mina ungdomar kommer och ger mig mat, så är det ju så att jag har ju det som de är väldigt lojala, de jobbar jättehårt. Så ibland så kanske jag säger, men sätt dig en stund och vila dig och så går jag och fixar kanske då. Och det blir, i början så har de väldigt svårt för det, att jag så att säga betjänar dem då. Men det lär sig de och alla som ser det väldigt mycket liksom av det också. Och då, alltså ibland behöver man ta det liksom från båda sidorna. Eller som ibland när jag möter i andra kulturer då att man
har lite konstig syn på vissa saker, till exempel kanske tjejers rättigheter eller så. Ja. Jag vet pappor som har sagt att de har ganska mycket flickor då och fortsatt och se till att de får fler barn för att de vill ha en son då. Ja. Och då, när jag möter den typen av pappor, då brukar jag säga att om man inte tar emot från Gud med tacksamma händer, de gåvor han ger, så driver han ju bara med dig. Och eftersom jag är äldre än dem då och vitårig och kan ganska mycket om kultur, så kan jag också gå in lite hårdare i sådana lägen och utmana. Ja. Och jag vet att i vissa fall så har det lett till att papporna har en helt annan syn på sina döttrar. Bland annat är det så i många kulturer så presenterar man sig inte som, jag skulle inte presentera mig som Peter då, utan som till exempel på arabiska Abu Peter, alltså Abu Samuel, alltså Samuel är min son. Och då skulle jag vara, alltså Samuels pappa, det är liksom att jag visar att jag har en son då. Ja, just det. Men jag har fått papper som har börjat säga alltså dotterns pappa istället. Ja, vad bra. Och så att, men genom att man är lite så på dem då, eller när jag har varit och jobbat med allvarliga situationer med hedersproblematik och så, då kan jag ena stunden bli väldigt, väldigt svensk och antyda att jag kommer att tala om vissa saker som är väldigt skamligt i hur till exempel den här tjejen har blivit behandlad av, till exempel om man vill tvångsgifta henne eller vad det nu är då, va? Så då kan jag liksom dra in ganska mycket av den svenska kulturen och vara lite mer rakt på sak, lite mer ifrågasättande då. Men sen så i nästa, när det är bättre för den här personen, då visar jag att jag kan väldigt mycket liksom om den lokala kulturen då, så att jag kan också och det är också en fördel man får när man lär sig, så att för då handlar det ju om liksom etiken, moralen, om rättigheterna för olika personer. Ja, precis. Som liksom får vara någon slags guide i det sammanhanget då. Jag tänker just att deklarationen om mänskliga rättigheter och barnkonventionen, så det är väldigt viktiga dokument som man får försöka liksom stämma av med vad som är rätt. Ja, det är lite västland som kommer in och kan hjälpa andra kulturer. Att ge mer värde till barn till exempel, och tjejer och sånt. För vi har mycket vi kan lära oss av varandra, det är sant. Om du hade en hel del svenskar framför dig nu och de säger till dig, ge oss lite mer råd, en sak till. Vad skulle du säga? Jag tror att jobba mot din rädsla, vara nyfiken och våga liksom börja prata, våga ställa frågor. Jag tror att det är nästan det viktigaste av alltihopa. Sen rullar det på utifrån det. Men att lite grann måste man våga gå utanför sin bekvämlighetszon. Våga hamna i ett ställe på en plats vid ett fikabord eller vad det är med en människa som jag inte kanske känner till så mycket om då. Men sen är det ju också så att om jag har träffat en ukrainare eller en ryss eller en latinamerikanare, så vet inte jag hur ukrainare, ryssar eller araber eller vad det nu är, hur de egentligen tänker och fungerar. Jag vet ju bara hur en person. Det är sant. För att det kan vara väldigt olika. För en del säger så här, kan du förklara hur muslimer fungerar? Eller kan du förklara hur uruguayare fungerar? Nej, det kan jag inte. Alltså vem kan förklara hur svenskar tänker och är? Va? Alltså det, även om jag har träffat jättemånga, jag känner ju jättemycket araber till exempel. Jag har varit i jättemånga arabiska hem och jag har jobbat i arabvärlden. Men jag försöker varje gång jag går in igen och ha attityden att jag kommer inte att tänka att de är så här. Jag vill fråga dem. Hur tänker ni kring det här? Hur gör ni? Och då har jag också jag har ju till exempel en del föräldrar som är fantastiska föräldrar som jag kan be. Kan ni komma och tala om till exempel hur ni ser på barnuppfostran? Jag har en arabisk pappa, han sa det första gången. Jag har utgångspunkten att man måste lita på sina barn, för annars så blir de bara ögontjänare och så vidare. Men sen är det klart att om de gör dåliga saker och de visar att jag inte kan lita på dem, då får jag försöka hålla dem lite kortare, så säga ett tag. Men utgångspunkten var att hela tiden försöka lita på barnen. Det är väldigt klokt. Och det är klart att när han säger det till andra människor från samma språkgrupp eller samma religion, då är det ju starkare genomslagskraft än vad jag, om jag skulle säga det. Så jag tror att
tänka är att folk är fortfarande olika. Ja, det är sant. Det finns inte en. Ja. Man kan inte säga att en person kan förklara hur 10 miljoner tänker, till exempel. Ja, det är sant. Så fortsätta vara nyfiken. Fortsätta arbeta mot rädsla. Jobba mot rädsla. Och bekvämlighetszonen måste man släppa ut ur. Och tacka ja när man är hembjuden till mat. Ja, precis. Ja, precis. Det är väldigt sällan något dåligt liksom, att man tackar ja. Ja, det är sant. Tack så mycket, Peter. Vi måste fortsätta sådana diskussioner. Ja.